Ja, då fortsätter vi snacket med Ida, ordförande i Make Equal, och Tore som är författare och ligger bakom den här boken Allt vi inte pratar om. Och den riktar sig framförallt till män, får du väl säga. Killar. Ja. Män. Men Tore, varför behövs det en bok om sånt som ni inte pratar om? Jo, men det är för att nu är det ju dags att få igång det här samtalet mellan män. För att patriarkatet drabbar alla. Vi är instängda i tajta ramar också om hur vi är och kan vara. Och när vi mår dåligt så går det ut över andra. Så att det gäller att ta ansvar och börja snacka om sånt vi inte har snackat om. Det men vad det är det ni inte pratar om då? Ja, men det är ju alla möjliga saker. Det är såklart sex, inte bara hur mycket sex har jag haft eller med vem eller sådär, utan hur känner jag inför det, mina rädslor, nojor som jag har. Det handlar om relationer såklart, men också skörhet, ego, alla de här sakerna som spelar in i hur vi agerar mot andra egentligen. Det är ju jätteviktiga samtalsämnen förstås. Då kan jag vända på det. Vad pratar ni om då, om ni inte pratar om sådana saker som du precis listade? Det är väl olika saker. Hur grabbsnack kan se ut och att det kan bli mycket jargong. Mm. Jag är själv, eller ska jag säga drabbad, det är väl jag som skapar det. Men att jag ofta har en skämtsam, lite sarkastisk stil liksom, för att jag känner mig osäker i sociala sammanhang. Och då blir det lätt att det blir mycket skämt och så. Som kan slå åt alla håll, neråt, kan bli sexistiskt. Så att, det finns mycket roller och som vi faller in i. Men är kvinnor bättre på att prata om sex på det viset som du var inne på? Alltså inte den här hur många jag har legat med och vad vi gjorde och hit och dit. Ja, men vi socialiseras in i det från födseln, att prata om hur vi mår. Allt från liksom när vi trillar och gör illa oss, att man sätter sig ner. Det finns ju liksom studier man har gjort på förskolor till exempel. Att tjejer får tid att prata om hur det kändes, varför det är ont och så, och blåsa. Medan killarna ska upp och hoppa och leka. Mm. Och där börjar det. Så fortsätter det med att tjejer har tjejgrupper på fritidsgårdar medan killar är ute och spelar fotboll. Och sen så är det kvinnliga nätverk på företagen medan män går på AV. Alltså det är hela tiden att vi kvinnor ska formera oss och ha de här samtalen. Och att vi ska stärka tjejer, det har jag varit en liksom stark förkämpe och varit med i länge. Men jag känner också att vi är nog starka nu. Så just den delen i jämställdhetsarbetet, det kan vi liksom, absolut, det är ett bra arbete också. Men vi kan inte låta liksom resten av befolkningen, männen, stå utanför. Vi lämnar ju männen utanför det här arbetet. Anledningen till att jag frågar, då är det väl alldeles utmärkt att vi får lite tips då av ni som kan prata om det här på ett bra sätt på något sätt. Vi ska inte säga att vi är några samtalsproffs. Nej, men jag menar alltså du säger, jag tycker det är intressant att kvinnor har liksom fötts upp nästan, alltså att det här med att prata om känslor och allt det som du berättar om. Ja. Och då måste vi lära oss av er, eller hur? Men Tor, när jag läste den här boken så beskriver ju du en sån middag där det först börjar lite ängsligt, trevande. Ni pratar om det som ni brukar prata om och så tänker du bara, nej men nu måste jag göra någonting åt det här. Så du vågar. Ta första steg, du kastar första scenen och berättar att gjorde inte jag någonting kanske när jag var lite yngre. Tryckte mig lite för nära en kvinna i ett folkhav till exempel. Och då hände det någonting med gruppen. Ja, precis. Då blir det lite lättare att prata om sådana saker. Och det är ett exempel på att om vi har berättelser och samtal som där vi tangerar det där, så tror vi att det kan vara en del i att få igång det här större samtalet som behövs. Liksom. Mm. Det hände ju någonting, då var det som att de här andra killarna också började prata. Och det är ju liksom grunden, just det du gjorde där i grunden till varför boken, podden, hemsidan, det kommande spelet, allt vi gör i satsningen finns till. För att vi behöver ha män som går före och pratar om sånt som kanske är tabu, som man inte har vågat. Alltså vi samlade ju in liksom tusentals berättelser under 1,5 års tid om sånt som män inte pratar om. Vad skulle du vilja prata om ingen dömde dig? Och det var ju helt hjärtskärande berättelser som jag aldrig har läst. Vågar vi inte? Eller är det grupptrycket som gör att vi... Alltså, har, på din resa, vad har du kommit fram till? Du var ju den första då på den här middagen. Då, liksom. Men vad är din analys? Nej, men jag tror att det kan vara olika saker, men det handlar också om att titta på sig själv på rätt sätt kanske. Därför att det blir en reaktion ofta när vi pratar om svåra ämnen eller där det kan finnas skuld till exempel. Att slå ifrån sig och säga, nej, men det där är inte jag är inte på det viset. Och försöka då ta ett steg tillbaka på något sätt och titta, okej, men har jag det beteendet eller varför har jag de här rädslorna eller vad beror det på? Så att våga granska sig själv och samtala med andra blir ju nyckel till det också. Då blir det inte lika jobbigt kanske. Och alla behöver inte ha de här samtalen i en bok eller i en podd. Nej, det är ju för att
för att driva samtalet framåt. Mm. Men det kan ju också vara i förtroende, i killmiddagar, på en säker plats. Mm. En annan sak som kom upp i de här samtalen var just ensamheten. Att många män känner sig väldigt ensamma. Ni har listat några utmaningar för er män för att ni ska prata om det ni borde prata om. Här, investera i terapi, flyktvägar, onanera utan porr. Varför är det viktigt? Ja, det här är inte riktigt taget rakt av utmaningarna, men terapi är en utmaning. Alltså, i till exempel kärleksavsnittet och även skörhetsavsnittet, att ta ansvar för sitt känslomässiga mående, sitt emotionella mående, för att annars lägger man ofta över det på sin partner till exempel. Och den andra flyktvägar, det är att fundera över vad har man för flyktvägar, för allt vi inte pratar om, det trycker man ner. Så det kanske kan vara att man tränar för mycket eller äter för lite eller ser för mycket porr eller super för mycket eller jobbar för mycket, alltså presterar. Alla har vi olika former av flyktvägar, och där handlar det om att syna vad är mina flyktvägar helt enkelt. Så varje kapitel i boken är det liksom tips, det är utmaningar, det är berättelser, män som går före, Tor synar sig själv. Det är många olika delar helt enkelt för att man ska liksom få allt det som behövs för att man ska våga ha de här samtalen. Bra, viktigt och modigt. Ja, tack definitivt. Snälla för att ni kom till Nyhetsmorgon. Allt vi inte pratar om.